Paraplyorganisationen för kvinnojourer i Sverige heter ROKS. De fick min uppmärksamhet första gången när deras förre ordförandes syn på män kom ut i media. Män är djur, män är vandrande dildos. I förrgår skrev deras nya ordförande, vars manssyn för mig är okänd, en debattartikel där hon låter hälsa att våld i hederns namn varken har med etnicitet, religion eller ens ett specifikt lands kultur att göra. Extraordinära påståenden kräver som bekant extraordinära bevis. Att värderingar och åsikter inte kan odlas inom en grupp är ett extraordinärt påstående. Så låt oss undersöka hur ROKS styrker det här. Citat. Det finns upplysta, tänkande och moderna människor i alla kulturer, precis som det finns outbildade, inskränkta och bakåtsträvande människor i alla kulturer. Slutcitat. För att bedöma ett påståendes korrekthet kan man härleda konsekvenser från vad som påstås och jämföra de här med hur verkligheten faktiskt ser ut. Det finns tänkande och moderna människor i många kulturer. Naturligtvis inte i alla kulturer, men i de kulturer som rimligen innefattas av ROKS intresse är det här sant. Det finns outbildade, inskränkta och bakåtsträvande överallt, givetvis. Påpekandet av dessa förekomster styrker dock inte påståendet att olika kulturer är likvärdiga i frågan om hedersvåld. Tvärtom, i Anita Sarkeesians video Women as Background Decoration Part 1 berättas följande 30 minuter in. In other words, viewing media that frames women as objects or sexual playthings profoundly impacts how real-life women are perceived and treated in the world around us. Hon påpekar vidare att det finns en koppling mellan att inte tro på medias påverkan och att vara extra utsatt för den. Vi har alltså att göra med två påståenden. ROKS anser att idéer inte odlas inom grupper som därför förblir neutrala i frågan om hedersvåld, medan Sarkeesian anser att idéer sprids från media till människor. Även om Sarkeesian skulle överskatta medias inflytande över våra tankar, så tror jag att det är tryggt att säga att ROKS underskattar kulturens inflytande över densamma. Skulle ROKS ha rätt, skulle synen på feminism vara densamma mellan olika kulturer, vilket inte är fallet. Saudiarabien och Norge skulle kunna betraktas som två ytterligheter. Och om Sarkeesian har rätt, borde man kunna visa på skillnaden i sexism hos de som spelar respektive inte spelar datorspel. Jag stänger inte dörren för att hon verkligen har rätt, men vi vet inte innan frågan är undersökt. Att ett påstående passar ens åsikter räcker inte för att vi ska betrakta det som sant.